Fiskarna 98. Svenska Let's Plays sedan 2016. Hejsan svejsan och välkomna till en ett avsnitt av Better Geo med mig, Fiskarna 98. Idag så ska vi väl, har jag tänkt att vi ska försöka kunna få möjlighet att börja smälta alla de här järnmalmen, tänker jag. Men jag måste hitta, vad heter det, fältspat är det jag måste ha. Eller jag måste ha block, hjält, vad heter det, fältspatsblock. Och jag tänkte att det är väl det vi ska försöka gå på jakt efter, var det som jag tänkte. Först ska vi låta lite grillas bara, tänkte jag. Så vi låter de där grillas färdigt, tänker jag. Den där, sen sticker vi. Så får vi se helt enkelt vad vi hittar. Där ser vi att det brinner där borta. Så. Ta den och så tar vi den. Så. Då sticker vi. Får se vad vi har för block. Är det här alunskiffer eller? Ja, det är det. Så vill jag måste hitta fältspat. Det är lite mer rödaktig metall. Där har vi. Är det där eller nej? Vad var det där? Det var ett sånt där vad heter det? Prestationer. Pegmatit. Batterimineral. Oj då. En ny achievement. Det är sporumen. Jag vet inte om det är, vad står det? Nej, fel. Prestationer. Hitta litium. Ja, det är litium. Jag vet inte, det är av någon anledning så verkar det som att det översätts lite annorlunda. Så. Så, vi har några nya grejer. Vi har kassiteritit och turmalin. Vi vet inte riktigt vad vi kan göra av dem. Vad vi har där är sandsten, okej. Det ser man ju, men den har ju lite annan nyans. Det var därför jag tänkte kolla. Som sagt, det var rätt länge sedan jag körde det här, eller det var några dagar sedan. Och som sagt så är jag ju ny på det här moddet, så att jag håller fortfarande på att försöka lära mig det här moddet. Ska vi se. Och för er som undrar vad det här är, som eventuellt missade första avsnittet, kan jag faktiskt berätta att det här är något som är som mod som ger ännu mer verklighetstrogen geologi i Minecraft. Det är därför det heter Better Geo. Vad är detta för något? Det är glimmerskiffer. Och vad har vi här? Det är fältspat. Ja! Jordskorpans vanligaste mineral. Även vi har tagit rätt så lång tid. Bygg ett smältverk med en och åtta fältspat. Så, vi hugger allt det här. Så. Där fick vi en till. Men om jag förstod det hela rätt så måste man ha fältspatsblock. Hade jag obsidian någonstans? Nej, det hade jag inte. Jag borde egentligen skaffa det så jag kunde enchanta den här pickaxen nästan. Vatten, safir. Gneis, lerimorän och en vattensafir till. Vi gör så att vi tänder upp lite här. Så. Så kan vi hugga ut all den här fältspatet. För det är de där som vi vill ha de här. Hur är det man gör fältspatsblock då? Eller? Jag vet inte, det säger olika. För här verkar det säga att man ska ha åtta fältspat. Medan enligt deras vetter wiki så skulle man använda fältspatsblock. Tre stycken. Så jag vet inte riktigt hur det är, vilket recept det är som är aktivt. Vi får här kika. Så. I alla fall. Och för er som undrar vad man kan göra med den här nya ugnen. Så är det ju så att det är med hjälp av den som vi kommer kunna ge, bränna den här andra mineralerna. Alla de här nya mineralerna som finns. För det finns så många fler än de här vanliga. Eller man har gjort om, vad heter det, mineralsystemet. Så istället för att det är diamant, så var det kimberlite, tror jag det hette. Så hittade jag liksom diamant det första jag gjorde, för att det var ju en mineral. Så.
Hur mycket fältspat har jag då? 7, en till. Där ja. Vi får se här om det funkar. En sån och 8 sådär. Får vi ett smältverk? Ja. Hur fungerar det här nu då? Om vi tar så och vi lägger in kol. Så. Järntacka. Vad händer nu? Fick en järnmalm och så fick vi slagg från järnmalm. Ska vi se, nu ska vi kolla vad vi fick för achievement. Så vi fick bygg en legeringsugn med ett smältverk och 3 tegelblock. Frädra smält malm för att få ut metaller. Ja, det har jag gjort. Installera en rökgasrenare på smältverket. Okej. Återvinn slagg från smältverket. Rensa bort aska från marken. Okej. Ja, här ser vi verkligen hur det liksom brinner på något sätt. Så vi får massa slagg alltså. Frågan är vad vi kan göra med det. Det är det som är grejen med hela det här modpacket. Eller inte, det är inte ett modpack, det är bara ett mod. Här, där hade vi aska. Så, och det är det man ska göra, kunna göra de här rören, om jag förstår det hela rätt. Ah, kolla här. Gift. Det är giftigt det här. Askan, det är det som är. Det är så att det är inte det är hälsoskadligt. Det var intressant. Och det är därför man måste bygga såna här, vad heter det, luftgasrenare. Okej. Så. Ska vi se. Vi kör på. Vi lägger in kol. Så får vi se, som sagt. Jag vet inte riktigt hur vi ska fortsätta det här. Jo, vi ska ha lera. Det är ju frågan bara vad vi får sån här tegelstenslera ifrån. Om den finns på vanliga ställen eller om det är annorlunda. Oj, zombie. Zombie villager. Aj. Ah, så. Ska vi se här. Ska vi se här. Vi får se. Där borta har vi zombie villager. Vad har vi här för något? Andesit. Det är ju en eller en jordart, eller jordart, stenart som ju finns i Minecraft redan. 3 zombie villagers. Ah, ja, där fick vi en järn. Så, och så kan vi göra en säng också, vi vill. Det gör vi. Så ska vi se här. Alltså man har fullt inventarie, ja, vi slänger askan. Ge mig ull. Tack. Zombie. Som sagt, jag får nog göra så här att jag får ta en liten paus faktiskt och försöka förstå mig vidare lite grann på vad det är jag ska göra eller vad jag kan göra nu. I och med att jag har fixat de här detaljerna faktiskt. Oj. Och så såg det ut förut. Så. För som sagt, jag har inte jättebra koll på det här mod och så vidare. Så att jag kommer tillbaka när jag har lite mer vetskap om vad jag skulle kunna göra. Så att vi syns alldeles strax. Så, då har jag varit och kikat lite grann. Och jag har kollat, man ska... jag måste ju fortfarande ha, lera för att, eller fixa en sån där lerugn. Men jag såg bland annat att jag kunde fixa lite annat. Och det var ju att, vi kan... Om man slängde in 10 stycken av det här slagget så kunde man faktiskt omvandla det och få en... nu tappar jag bort vad det heter. Så kan man få en tacka utav det. I alla fall. Och sen så läste jag även att det gick att man kan faktiskt få fram diamant och guld ur sand faktiskt. Om man använder en vaskpanna som det hette. Så jag tänker att vi ska prova det.
Så, mer än en skål får vi en achievement som heter. Så. Och då behöver vi bara vänta. Så. Då så, aj. Så gick jag på askan. Så, då ska vi försöka leta upp lite sand. Så får vi se hur lätt det blir. Är det här sand? Nej, det är sandsten. Oj, creeper. Ah, ja. Du kan bara vaska sand som finns under i eller nära vatten, floder, stränder. Här har vi. Jaha, det var inte ens... Jaha, det var ju inte ens sand det där. Det var en morän eller en jord, någon jordart. Gäller att jag inte kommer bort, men det är där uppe på, borta mot kullen. Som jag har mitt hus. Eller hus, där jag har min ugn. Här då. Kan vi hitta någon sand här? Vad är detta? Det är grus alltså. Det är inte heller rätt. Där har vi sand. Vad är det här för något? Ska vi se, vi kan slänga bort kvarts. Det är kalkstensmjöl, okej. Skattjakt. Ja, ja, så. Nej. Så. Där ser vi det, fick vi en diamant. Ah, det är så här att har man tur, man kan hitta diamant och så vidare. Man kan också bara få massa sand. Jag tänker vi kan samla på oss den här sanden faktiskt, så kanske vi kan lära oss eller något, att kanske prova att använda det till att göra någon sorts, vad heter den här staven? Eller vad den nu hette? Jaha, var inte det här sand eller? Nej. Det verkar inte som det eller? Jag vet inte. Strunt samma. Ah, ja, det här var en vaskpanna det där. Okej, då har vi lärt oss det. Prestationer. Vad hade vi? Just det där. Så vi hittade, plockade upp en sån där. Då borde vi försöka hitta koppar. Det borde vi ha gjort. Kvartsgång. Hitta bauxit. Batteri. Ja, vi kan göra det där sen. Vad har vi här? Här. Mer än en vask. Ja, vask efter rikdomar. Ja. Hitta torv. Okej. Vad har vi här då? 3D-play, fattig mask, oförstörbar. Där har vi cirkulär ekonomi. Det, ah, ja. Så, vi börjar med att bege oss tillbaka. Som sagt. Och om ni har några tips till mig så får ni jättegärna skriva det i kommentarerna faktiskt. Jag skulle gärna ha lite tips på vad heter det, vad jag skulle kunna göra. Eller hur jag skulle kunna göra saker på effektivaste sätt. Oj, aj. Nu gjorde du inte det där ont, men det var mest bara reaktionen. Så. Men som sagt, så ni får jättegärna komma med tips om ni eventuellt har någon kunskap om det här moddet. Om ni inte har det så är det okej. Boom. Alltså de här gångarna ser lite märkligare ut. Det ser annorlunda ut när de är liksom helt så här bruna. Liksom så här en hel gruva som är, eller... Liksom medan normalt sett så tänker man att allt är grått. Men så här var den underjord som var alldeles brun. Ah, ja. Frågan är som sagt, jag skulle vilja hitta lera. Men det är frågan vad jag hittar det på bästa sätt. Först går vi tillbaka hit. Så, oj. Lagt aska på sängen. Så, då provar vi. Om vi kan få det här bättre slaggen till att bli någonting. För att om jag förstår det så kan man med hjälp av slagg från olika malmer så kan man bättre göra järn. Så vi kan köra så. Däremot så kommer man behöva mer kol känner jag. Kanske ska göra lite träkol tänker jag. Aj. Vad var det jag tänkte? Jo, sand tänkte att jag skulle bränna lite. Så. Så kan jag gå upp och hugga lite trä.
Och man ser det blir väldigt, väldigt mycket aska faktiskt. Om så här att man håller på att hoppa runt så här och så skadar man sig. Aj, inte som där. Ja, ja. Så, vi gör som så att vi hugger lite trä. Som sagt, det är nog så här att hittar man en kolfyndighet så då får man väl mer än man, då får man ju gott om det, men jag orkar inte leta utan jag kör hellre lite så här trähuggarstilen. Så. Och som sagt, om ni gillar den här serien så får ni jättegärna tumma upp om ni inte redan har gjort det. Som sagt, för att visa er uppskattning. Jag vet att det var några som frågade efter det här med FTB och så vidare. Så att det här får väl bli lite åt FTB-hållet. För det här är ju moddat. Fast en lite tämligen enklare variant då det bara är ett enda mod. Kolla här. En ganska röd sten. Det är gabbro med koppar. Ska vi se här, gneis, kan jag göra en ugn av det? Ja, det kunde jag. Man kan väl göra ugnar av det mesta, misstänker jag. Så, ska vi se, vi kan börja med att så mycket kol behövs det där. Vi kan bara göra så att vi kan använda, vi kan köra lite planke bara här. Nej, det funkar ju inte där. Så. Ska vi se här. Ah, det är bara dit. Jag måste ha 8 stycken för att få en koppartacka. Ah, ja. Jag kollade också det, att det finns något som heter magnetisk kompass också. Och det är en kompass som drar sig till järn. Så om man kunde få tillräckligt med sådana här röda stenar så skulle vi kunna faktiskt få det. Jag vet inte riktigt, jag försökte väl leta lite grann det sist, men det gick nog inte jättebra. Ska vi se, vi går hitåt då och ser om vi kan leta upp lite lera, tänker jag. Annars får vi kika på det i nästa avsnitt kanske. Vi får se. Ska vi se här, vad har vi här? Vi har någonting som det här. Vad är det för något? Det är andesit, okej. Det var inget intressant. Vad är detta? Detta är väl gissa någon jord av något slag. Morän, ja, det var en jord. Nu kanske det är så att jag har lite fel exakt och så vidare. Då får jag be om ursäkt för det. Ah, här har vi de här fjällnejlikorna. Så här. Aha, det var inte långt därifrån. Ah, ja. För det ska vara här ska det ju vara de här bättre röda stenarna ska kunna finnas. Så att här skulle vi väl kunna faktiskt göra en liten utgrävning. Eller jag gjorde väl det i förra avsnittet. Vi kan ta och bara kika lite runt omkring vad som händer. Här ser vi en massa kalksten som håller på att vittra sönder eller frätas ner. Ah, ja. Vi gör så ska vi se här då. Här ser det ut som att vi har en liten ingång. Perfekt. Oj, det var en rätt brant en. Så. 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 Sådär någonting. Och så går vi hit. Så. Och sådär. Och pang. En zombie. Så. Så. Sådär någonting. Och där och där och där. Ska vi se. Zombie villager. Så. Zombie villager till. Jag måste gå och hämta mer kol. Så, vi gör väl en liten utforskning, tänker jag. Sen får vi nog. Aj. Annars får vi se bättre. Oj, nej, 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 nej. Där var det ju någon bok, tyckte jag. Den hade jag velat ha. Ja. Ursäkta. Här hittar vi lite kol. Hur mycket gift har jag egentligen?
Alltså jag har gift tills jag liksom har ett halvt hjärta, så jag tar och går åt sidan lite. Tills det har lugnat ner sig. Så får jag sträcka på mig lite. Så. Vi fortsätter ner här. Igen. Nu gör vi nytt försök. Så tar vi lite kol. Så. Tar vi kolen. Så. Ah, vad mycket monster överallt. Åh nej. Skelett. Åh nej, här har jag ingenstans att komma undan. Aj. Aj. Åh nej, åh nej, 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 nej. Döda mig inte snälla. Döda mig inte snälla. Huh, ja. Och ändå har jag bra rustning och ja, jag kan ju, alltså, jag borde ju fixa de två sista delarna faktiskt. Det får jag faktiskt nog göra. Så, hopp. Oj, det var en väldigt liksom irrevirrefärd. Det här liksom, det var ingen synk någonstans. Så. Ska vi se, vi lyser upp där stället. Så. Så, vi kan ta bort den där så syns den extra bra under natten. Så. Creeper. Kan jag sova? Ja, det kunde jag. I vatten, i vatten, i vatten, i vatten, i vatten. Så. Brinn som vi brinn. Så. Ah, där dog den zombien. Och det där tar vi bort. Så, vi kan ta den. Jo, det var glas där. Tror vi kan kika. Hur är det man gör såna där, ett sånt där rör? Kan vi bara kika lite snabbt. Vi får se här. Står någonting om det. Installera en rökgasrenare på smältverket. Ja. Vi får nog ta och göra det en annan gång. För att det känns som att det börjar bli faktiskt lagom långt för idag faktiskt. Och jag känner så här att jag måste kika upp lite mer. Som sagt, inför nästa avsnitt så jag vet lite grann så jag har lite bättre koll på alla de här crafting-recepten och så vidare. Som sagt, jag tror att det kommer bli det ganska ofta. I de flesta avsnitten misstänker jag att det kommer vara så att jag behöver avbryta då och då. Oj, här kan jag verkligen se här hur kalkstenen håller på att falla sönder. Vet du, som sagt, för att som sagt, jag är ju nybörjare på det här moddet och så vidare. Här hade vi någon intressant ore. Vad är detta för? Det är guld. Nugget ore. Och vad är detta? Det är kvarts. Okej. Okay. Snart drunknar jag. Vad är vi där? Där var det någon konstig animation. Silversurfaren. Trevligt, trevligt. Vi får lite nya grejer på slutet. Åh nej, jag håller på att drunkna igen. Sandsten. Så, då får vi lite grann. Vi plockar upp de här, tänker jag, som avslutning. Se, var det där det? Nej, det var det inte. Ja. Där var det i alla fall de här silver. Finns det alltså här också. Kan bara kika. Kvartsgång silversurfaren flam. Bär hela den flamskyddande dräkten. Jaså, man kan göra flamskyddande dräkter av det här. Ska bli intressant att se om det går att fixa det sen i framtiden. Så, i alla fall, som sagt, medan jag håller på och plockar lite grejer här så får jag faktiskt säga tack för idag, faktiskt får jag säga. Och jag hoppas att ni har tyckt om det här avsnittet. Om ni gjorde det får ni jättegärna trycka på tummen upp. Vilket jag nämnde förut. Och så får ni jättegärna också lämna en trevlig kommentar. Ja, ni får ju lämna en feedback också. Det behöver ju inte vara liksom. Oj. Ni får i alla fall lämna en trevlig feedback och så vad ni tycker.
Och så får ni också jättegärna, vad heter det, släng in en prenumeration här på Fiskarna 98 om ni inte redan har gjort det. För då behöver ni inte oroa er för att ni ska missa någonting som kommer i framtiden här på kanalen. Så. I alla fall, med de välvalda orden och den här koljakten, så får vi faktiskt lite så smått avrunda dagens jakt. Så. Ska vi se, vi tar bara ut där. Bling bling, där har jag nog 30 levlar också. Ah, ja. Så. Vi får väl göra som så. Jag får säga tack för att ni tittat. Och vi syns nästa gång. Adjö, adjö. Fiskespö. Hej, hej. Hej.